Från och med nu kommer du ha möjlighet att få en Visibility Report med data och statistik över hur din nyhet har spridits via PR Newswires nätverk när du gör internationella utskick i SissionPoint. Rapporten skickas på engelska till den mailadress du fyller i efter att du har valt att göra ditt utskick. I rapporten får du övergripande information om var dina nyheter har synts och exponerats. Du kan enkelt klicka dig vidare till en mer detaljerad rapport. Här kan du se ett exempel på hur en detaljerad rapport kan se ut. Du kan se vilka kanaler nyheterna har fått bäst genomslag och navigera dig vidare till platserna där det nyheter har publicerats genom att klicka på länkarna. Det här är ett perfekt sätt att skicka länkar vidare, antingen internt till chefer och kollegor eller externt till kunder och andra som borde få reda på var dina nyheter har publicerats. Vill du ha mer information får du gärna kontakta din säljare eller mejla till support.se session.com.